Stockholm. Den 4 april 2010. Strålande sol. Morgon håller på att förvandlas till förmiddag. Jag mår löjligt bra. Jag har haft en helt superfantastisk dag igår. Med Sanna och hennes familj. Hon fyllde år och jag var nere i Falkenberg över dagen. Fick vakna upp tillsammans med henne. Gå upp löjligt tidigt för att vara en vilodag. Käka frukost. Massa frökusar. Sitta i solen. Blåsa såpbubblor. Skratta. Sätta sig på brädorna. Bara njuta av att det är så fint väder och av varandras sällskap. Hämta ut en filt, lägga sig på den. Bli läst för gamla sagor av Sanna. Och sen så blir det lunch. Man tar det lugnt. Äter gott. Drar iväg och spelar minigolf. Och med det då hela familjen. Och vidde ju den rundan alltså. Sjukt dålig egentligen. Men jag lurade barnen. Och sen kommer man hem och får sätta i sig en sån helt fantastisk tårta som Sanna har gjort. Alltså perfekt så här gräddsprits längs kanterna och små jättedetaljerade blommor ovanpå. Och fyra små kycklingar som representerar mig, Sanna och hennes två föräldrar. Lars och Anette. Och så äter vi ännu mer. Och har det jättebra. Och ligger och dästa i soffan. Och jag vet inte. Alla försöker prata med mig. Och det märks på att det blir tyst lite då. Men då har jag nästan somnat för att jag är så trött och har det så bra. Bara ligger och njuter av närheten till det bästa. Och sen så äter man en fantastisk kvällsmat. Och tar det lugnt. Känner påsk. Och sen så åker man hem. Liv är bra. När jag åkte buss hela natten. Jag har inte sovit så mycket. Jag tyckte jag satte mig jättenice längst fram i bussen. Men det var inte så nice. Det var inget att luta sig mot där. Men nu menar vem bryr sig. Idag ska jag göra ett nice jobb ändå. Var det fett? Lyssna på Stevie Wonder, han är skitbra. Och njut av det som är bra.